Det är första gången de är här, hästarna. Nej. Kolla vad de löper. Man ska bo här nu. Här kommer vi lite naturligt. Tjena. Hej. Hej, Carina. Hej. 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 Carina. Hej. Ja. Är ni båda lika hästfantaster? Ja. Det är ni två som har drivit igenom det här braja köpet. Ja, det måste jag säga. Det var väldigt skickligt gjort, tycker jag. Ja, nu har jag jobbat på länge. Men då ska du kommer ju ha fullt upp med hästarna här då. Ja, det mycket brukar ju säga det. Han är ju inte så jätteglad alltid. Du brukar ju pika mig rätt mycket. Ja, men vad fan, du är ju stallig både morgon, dag och kväll liksom. Men nu kan du ju faktiskt hinna sätta på grytan och sen sticka upp och släppa ut hästarna och sen komma hem och laga vidare. Ja. Och vad ska du göra då, Micke? Ska du hjälpa till med hästarna? Ja, men jag ska sitta här på staketen med cowboyhatt och på en migrästor i käften. Så. Ja. Har ni tittat på dina bilar? Ja, vi har suttit i dem. Klappat olika. Så. Gillar du bilarna? Ja, jag kanske säger att jag är lite hatkärlek till dem. Jo, nej, men jag tycker det är lite bra att du har någon annan så här, helt sjuk passion som tar mycket tid. Annars så tror jag det skulle vara ständiga konflikter. Ja, just det. Ska det bli bra att flytta ihop? Ja, det hoppas jag. Det vet man aldrig. Ja, jag går bort här borta. Jag vet inte. Det är ett ganska stort ställe. Jag kan ju bo i stallet. Din woman cave. När du behöver dra dig undan. Ja, det måste man ha. Ni har så oortodox resa att ni flyttar ihop nu efter 11 år. Ja, så jag tror att det ska gå bra. Mm. Jag vet aldrig. Nej, det vet man ju aldrig. Nej. Var det du som hittade det? Jag hittade det här huset för 2 år sedan och jag var bara så här, det här är vårt ställe. Men då var det liksom inte läge i vårt liv överhuvudtaget liksom. Det var väldigt kaotiskt och Micke mådde inte bra och vi visste inte varför. Och det var så här, det var upp och ner och det var ju verkligen på väg att ta slut och det var slut flera gånger. Och sen nu när det bara dyker upp igen, när det är rätt tid och då bara, nej men nu ska ni ha det liksom. Ja. Nej, men det är ju fantastiskt när det är så där, när man bara, alltså det har ju funnits här bak för mig som ett så här lite dröm, vad ska man säga, drömhus helt enkelt. Ja.